Ett otroligt program, så lärorikt. Vilka kompetenta gäster och vad trevligt. Det tror jag kommer vara våra recensioner på detta program. Varmt välkommen säger jag till en flödesfredag i Börslunch. Så är det, äntligen flödesfredag och det ska vi ha med dagens gäster Carl Holver från Holdings, välkommen tillbaka, och Michel Gubel från Handelsbanken, välkommen. Tack. Kul att ha er här. Vi vill ju gärna fortsätta älta lite här med den här som vi anser är kreditoron på marknaden. Vi hade kollapsen av First Brand som har påverkat ett antal institutioner, UBS, Jefferies och så vidare. Ska man vara orolig? Pratade med vår kreditanalytiker Johan Sahlström nyligen och han tycker inte att man märker att det sprider sig till liksom stora delen av kreditmarknaden. Det här är privata sektorn, publika bolag löper mindre risk om man säger så. Okay. Så ett väldigt dämpad. Så än så är det ganska isolerade händelser som inte har fått någon vidare spridning? Ja, för alltså större kreditmarknad. Och vad säger du då, Carl? Känslan är ju annars om man tittar på flödena att någon större oro ser det inte ut att vara på marknaden. Det är liksom IPO:er och det är lite uppköp och det är positiva signaler helt enkelt. Ja, nej, men jag instämmer. Det känns inte som att det finns någon oro utan sentimentet är gott och det har väl inte varit några liksom, stora rörelser i flödena åt något håll egentligen men absolut ingen oro som har spridit sig så här långt. Skönt. Ska jag läsa lite nyheter då innan vi får jobba oss vidare i den här flödesfredagen. Mycronic är ner 10% idag efter att Bank of America har initierat med sälj och en riktkurs på 145 kronor som var 35% lägre än vad den verkade stänga igår. Kan även nämna Uniqlos ägare Fast Retailing som stiger nästan 7% efter en stark rapport. 7% rör sig även då Alligo, men åt det negativa hållet där vd Klein Ullenvik har då meddelat att han avser att avgå under 2026 men att han stannar tills det att man har hittat en ersättare. Sen så har vi Platzer och Atrium, 2 fastighetsbolag som är bland de första ut i den här rapportsäsongen. Rapporterar då bättre än väntat över hela linjen. Nettouthyrningen är dock negativ i Platzers fall medan den är lite positiv i Atrium. Atrium är upp nästan 5% och Platzer upp nästan 4%. Kul med att det går bra fastigheter. Det är en sektor som det har pratats lite om, men det börjar bubbla nu. Vi vet att jag tror Svolder har köpt i Platzer. Ja, eller hur? Precis. Så den är intressant att hålla koll på. De hade ganska bra timing där sist, men sålde väl under 2020-2021 någon gång när aktien hade gått starkt. Så att, ett par år vid sidlinjen och nu är de tillbaks. Så att, det kan vara något att hålla koll på framöver. Fortfarande ganska mycket blankningar tror jag i sektorn. Ja, absolut. Utlänningar gillar inte fastighetssektorn. Nej, men det har varit ökande blankningar på ett års sikt i princip alla stora fastighetsbolag. Michel, du har ju en bild som jag ändå tycker talar lite för fastighetssektorn. Vi kan kika på den och så får du gärna förklara vad vi tittar på. Det är en modell som har med 2 saker. Det är konsumtion och sen har de med ettårsräntor, låneräntor. Det är 2 saker som är viktiga för den sektorn såklart. Lånar man billigt så går det bra för sektorn. Och så att egentligen det är en linjär modell som visar på vart den skattade prissättningen bör vara för sektorn. Så det där är OMX skärning av fastighetssektorn. Och den ser ju lite billig ut. Exakt, så det är det här som är skuggat i det här området. Det är intervallet det borde röra sig mellan. Och nu är det ju nedre. Ja, så kan man säga det. Så det är konsumtion, alltså svensk konsumtion. Och sen är det ettårsräntor i snitt då. Och längst ner så är även ettårsräntan ligger listpris. Så det är förmodligen lånar de flesta billigare än så. Vi tänkte att vi kan titta på en liten case-studie från Carl som visar på Castellum, hur det har sett ut där. Och vi kallade den grafen för Akelius-rabatt i Castellum. Berätta. Ja, nej men, det är ganska intressant här. Det aktiva fondägandet har sjunkit ganska stadigt här de senaste åren. Och jag vet inte om det syns där i grafen, men det är ett rött streck i början på 2024 och det sammanfaller då med tidpunkten som han gick in i Academedia och skulle köpa det bolaget och det blev lite turer fram och tillbaks. Ganska kontroversiellt så ville han dra in utdelning och mer eller mindre göra det till ett icke vinstdrivande bolag och jag tror att det har gett
Castellum lite av en Akelius-rabatt kanske, att förvaltare blev lite räddare för honom som storägare. Han hade ju lite av en stjärnstatus i och med den här affären med Heimstaden för några år tidigare då. Men det känns som att den har fejdat av kanske och nu är man lite mer orolig kanske. Man har ju kommit med några andra uttalanden om att Castellumposten kanske ska avyttras för donationer till välgörenhet och sådär. Och det känns ju kanske lite oroväckande att ha som huvudägare. Jag tycker det känns lite som att han testar att säga saker i media och se vad som händer bara för att han kan helt enkelt. Lite Trump kanske. Ja, vi kommer tillbaka till flöden, men vi ska prata lite valuta först. Lite very sure. Lite very sure. Det var ju mycket snack om att det handlades i euron och det skulle få en jättestor effekt på kronan. Det blev en väldigt kortsiktig effekt som jag såg. Dina tankar kring det? Ja, men när nyheten kom, jag tror de flesta såg den inte komma uppenbarligen, det gick 6-7 öre, tror det var förra måndagen. Vi fick en reaktion när eurokronan gick upp och sen så var det en inbyggd oro där liksom att nu kommer det här bli en ny trend. Jag tror inte det är så. Jag pratade med vår emissionsavdelning och försökte liksom få någon känsla för att kan det här vara något man diskuterar, så verkar det inte vara. Så att jag tror det fanns väldigt speciella omständigheter just för Verisure. Att man ville ha det emitterat i euro. Några tankar om den kronrörelse vi sett de senaste dagarna dock. Alltså jag reagerade på att nu så har vi kronan mot dollarn på 9,50 eller strax över där. Sist jag kikade så var 9,32 och det låter högt helt plötsligt. Tycker du det? Allting är relativt. Jag vill se den gå ner för min egen skull. Ja, därför. Vi ska åka till Italien. Ja. Vad ska man säga kring det? Nej, men nu har vi sett rätt så förvånansvärt enligt många en starkare dollar. Och då får du den här balansen i kronan, att du får en högre dollar men också ett beta i eurokronor som gör att eurokronor hänger med. Liksom. Så att jag skulle säga att kronan klarar sig bra med tanke på att den dollarstyrkan vi ser mot förväntningar. Är det annars vanligt i samband med stora IPO:er att vi ser rörelse på kronan? Det finns någon trend där eller hur man ska... Så generellt sett så är det ju åt andra hållet, att det är utlänningar som måste köpa kronor för att få... Men i det här fallet var det ju, om jag inte missminner mig, den näst största IPO:n och den var dessutom i en utländsk valuta. Så att det vi har sett de senaste dagarna är säkert också lite kronväxlingar, alltså euroväxlingar från kronor. Okej. För att är du som småsparare så ska du ju betala i euro eftersom det emitteras i euro. Vad hade vi nästa på agendan? Vi ska fortsätta vid IPO:er, men på flödessidan i form av fondkapital. För att det är ju så att när nya bolag kommer till börsen så måste en del fonder köpa helt enkelt, eller hur? Vad vi tittar på här? Ja, men det här är ett gäng ganska nya IPO:er då, och det passiva ägandet sen notering. Och vi ser att det stiger över tid och det jag tror många missar är att många av de här indexen har lite begränsningar för hur man hanterar IPOs. Antingen så har man liksom att man måste ha varit noterad i 6 månader innan man tar in ett nytt bolag, eller så gör man det bara vid sina fixt rebalanseringsdagar eller tillfällen. Så det finns de som tar in det från och med dag 2 också, men oftast så innebär det att det tar lite tid innan bolagen inkluderas och då kommer ett passivt ägande eller ett passivt flöde över tid då, tills dess. Så var det slutsatsen att man ska ha lite, den som väntar på något gott, man får lite uthållighet. Men precis, man får lite gratisflöde här närmaste kanske halvåret eller sådär som nytt bolag då, men det kommer liksom inte på noteringsdagen som jag tror att många kanske tror alltid. Är det ju större desto bättre? Jag tänker att de väger mer i index och så, att det kommer vara ett större flöde som... Ja, men så är det absolut. Så om man tittar på large cap till exempel så är snittet ungefär 12% i passivt ägande. Så att det finns väl egentligen ingen anledning att tro att inte Verisure skulle kunna komma upp i den nivån också. Det blir lite svårare att få koll på eftersom de är skrivna någon annanstans. Ja, men precis. De har ju utländsk hemvist då i Storbritannien. Ska vi ta och titta lite mer på återköp och vi ska ta ett
ett konkret exempel igen och det är Norion Bank. Jag tror vi har en graf som visar på det, vad det innebar för kursen när de börjar köpa tillbaka aktier. Ja, men den här är intressant. Återköp är ju liksom en pålitlig efterfrågan i aktien. Och beroende på hur likviditeten är i bolagen så kan ju återköpen få ganska stor påverkan och det fick det verkligen i Norion skulle jag vilja påstå. Så man återköpte här under en kort period och man återköpte ganska aggressivt och ganska mycket över börsen. Och det drev ju upp kursen med nästan 100%. Så att det här kan vara intressant att hålla koll på när bolag som har lite sämre likviditet drar igång återköpsprogram, framförallt av den större arten då, så kan det få en påverkan på kursen. Bara 2 frågor, eller ett tillägg och en fråga. Du var ju här faktiskt innan sommaren och pratade just om Norion. Jag tycker det är väldigt fascinerande. Nummer 2, är återköpen slut nu? Har de återköpt allt de har återköpt allt de ska för den här gången. Så får vi se om det blir ett nytt program i vår eller om det blir en utdelning istället. Det verkar som att det var lite diskussion kring det sist då. Men sen har man ju också den här Balder-utdelningen som ligger runt hörnet. Där har Balder sagt att man ska kunna dela ut under första halvan av 2026 och då kommer ju väldigt många ägare få Norion-aktier då som kanske egentligen inte vill ha dem. Och det skulle kunna bli ett negativt flöde då i aktien. Så jag förstår, alltså 1,4% återköp skapade 100% uppgång. Ja, det var speciellt. Ja. Ja, men det blir ju väldigt speciellt när det liksom saknas några större säljare och det är inte superbra likviditet i aktien. Och tittar man på återköpens storlek av liksom den dagliga omsättningen så var ju det liksom 20, 30, 40% vissa dagar. Och ja, men då finns det inte så många ställen som kursen kan ta vägen helt enkelt. Otroligt. Ja, Norion har ju lite att göra med konsumenten då, så att vi kan väl prata lite om det. De har med 2 bilder som visar att vi som konsumenter ändå har någon typ av effekt på kronkursen. Absolut. Jag tror den första är väl konsument och valuta går hand i hand, tror jag vi har döpt den till. Berätta vad det är vi ser och mer än att de korrelerar. Ja, när du ser konsumtionen, hur den korrelerar med kronan. Så att när vi hade väldigt svag konsumtion i april 2023, den är omvänd då, skala, så var ju kronan som svagast och nu börjar vi se en positivare trend i konsumtion. Vi fick siffror idag som var starka, så vi har en 3 månaders snitt på 2,5%. Och tanken är att den ska bli ännu starkare när vi får effekterna från budgeten och och lägre räntor är såklart en del i spelet också. Så att vi som har suttit här de senaste åren och pratat om vändningen för konsumenten som vi helt enkelt skjutit upp, nu finns det faktiskt kanske enligt den här grafen tecken på att nu kanske det händer. Alltså för kronans del, och sen är det också så här, blir det intressant att köpa svenska bolag igen för att domestika bolag kommer ju må bättre ifall vi konsumerar och inte bara spara utländska aktier. Så att man får verkligen fundera på dynamiken i sektorn också. Att för exportbolagen så är en stark krona kanske inte så bra, men för fastighetsbolag eller konsumtionsbolag så är det såklart konsumtion bra. Vad tänker du om att vi inte bryr oss om valutapåverkan när det kommer till då de här stora exporterande bolagen? Ja, jag tror det kommer komma ifatt oss. Liksom, för att en stor del av OMX uppgång är ju att vi har ett 10-års kronförsvagning. Liksom, har man haft exportbolag så har alltid varit men resultatet var bättre, bland annat på grund av valutaeffekter. Då borde det också vara så åt andra hållet. Så att, tror man på en tydligt stark krona så får man ju fundera kring vissa svenska bolag också. Vi har en bild på det, men jag tänker vi kan återkomma till den lite senare så att det blir en liten cliffhanger. Absolut. Men jag måste bara fråga, är din prognos att vi kommer få en tydligt starkare krona? Fortsätta? Starkare krona är mer balanserat. Liksom. För att kollar man på fondflödena så är de faktiskt inte åt rätt håll just nu. Jag tror vi hade en graf till vad gäller konsument och valuta. Jag tror det har att göra med sparkvoten, va? Har jag rätt? Om vi kan få upp den. Och det är framförallt den högra bilden vi ska hålla ögonen på, tycker jag i varje fall, eller? Det är samma, fast den är mot kronor. Den ena är mer färgglad. Och den ljusblåa. Den andra ljusblåa linjen finns på andra sidan. Och vad är det den säger och vad innebär det för oss? Det är vad vi har ackumulerat i finansiella tillgångar och där får du en sparkvot. Då. Så det du ackumulerar i form av aktier, fonder, pensionssparande och så vidare, de blåa staplarna. Och sen så de rosa staplarna visar på hur vi förvärvar finansiella skulder, så egentligen bolån.
Så det förklarar väldigt tydligt att vi har haft en dålig bostadsmarknad. Vi har inte ackumulerat lån och då får du en sparkfot som går. Okej, intressant. Ska vi fortsätta med lite återköp? Jag vet att Carl har med sig en lista på, tror jag det är, de största återköpen. Ja, men precis. Det här återkopplar väl lite till Norion-diskussionen där. De var med på topplistan. Så att, om man kollar på de som återköper och jämför deras handel då med återköpen, så kan man se att det finns en del bolag där man har uppåt en femtedel av handeln som utgörs av återköpen. Och det är klart att beroende på hur man exekverar det här, om man gör mycket block eller om man gör det i marknaden, så kan det bli kurspåverkan. Så att de här bolagen tycker jag man kan hålla lite utkik på. Vad är dina tankar, Michel? För jag är ju gammal nog att komma ihåg när man kopplade återköp till nästan lite bubbelvarning, att det var bolagen är sämst på att tajma marknaden och det finns inget annat att investera i, då kör man återköp. Vad är dina tankar generellt kring återköpsprogram? Nej, men det är klart att det finns en sån oro. Liksom. Om man hela tiden är fokuserad på att aktier måste gå upp genom återköp, så har du ju det problemet. Men jag tycker inte det skiljer så mycket. Alltså, vi har ju i Sverige så ger vi utdelning istället, och så ofta, speciellt index, så återinvesteras det. Så jag vet inte om det skiljer sig så dramatiskt. Det är bara att här har du bolag som aktivt liksom jobbar för återköpen. Mm. Det är väl att när de är så pass små och då står för en så stor andel utav handeln själva, så känns det så här, ja, trycker upp kursen. Ja, nej, men på ett annat sätt. Absolut, så att det får man hålla lite utkik på. Min vy är väl att återköp har blivit vanligare över de senaste åren. För 5-10 år sedan så känns det som att återköp inte alls var lika populärt som det är här i Sverige. Ja, här i Sverige. USA har ju varit poppis väldigt länge, så att den trenden har väl kommit lite hit till Norden. Hinner vi med ett återköpscase till, Elin? Absolut. Vi måste prata Hemnet, tycker jag. Hemnet, ja. Precis. Då får vi in fastigheter igen, höll jag på att säga. Men i alla fall, eller? Ja. Bolånen återkommer vi till, ja. Det här kritiseras, här återköpsprogrammet. Ja, men det är många som har menat att Hemnet har återköpt aktier alldeles för dyrt och sådär. Och det såg ju väldigt länge ut som att kritikerna fick fel och aktien fortsatte upp och sådär. Men man har ju återköpt väldigt mycket under ganska lång tid. Så ungefär 7% av alla aktier som fanns utstående vid noteringen har man nu återköpt. Och nu har aktien gått ganska svagt här på slutet. Vi har haft en del stora fondbolag som har sålt ganska mycket. Och det har kommit in en del blankare och sådär. Men de här fondbolagen som har sålt, de har nästan slut på aktier nu. Och återköpsprogrammet har en del headroom framgent också. Så jag undrar om det eventuellt skulle kunna vara så att det finns ett kurslyft. Det är det vi ser här, att det har gått ner väldigt mycket. Ja, men precis. Så Carnegie, Fidelity och Robur har sålt ganska mycket aktier här de senaste åren. Och medan återköpsprogrammet och sen då en australiensisk förvaltare har köpt en del aktier. Så att vi får se här hur det utvecklas framgent. Men om säljflödet upphör eller mattas av, då skulle det kunna vara så att det finns en studs i korten här. Spännande, här får vi hålla utkik på, tänker jag. Apropå flöden, ska vi avsluta med den här bilden jag ville att vi skulle titta på. Som jag ville att tittarna skulle då vänta kvar för att se. Här ser vi då OMX i toppen. Ser ju helt fantastiskt ut vilken utveckling vi har haft. Jag sa då, det här tyder ju bara på att vi ska helt enkelt köpa Sverige. Men där har det ju motbevisat mig, tänkte jag säga. Ja, men det har ju gått bra för Sverige. Så att, och det är som jag sa, att det är väldigt mycket med kronutvecklingar som spelar roll. Framöver får vi, tror man på stark krona, så kommer det vara en motvind lite grann. Sen har du konsumtion som går bättre, i min test då. Så då får du det som balanserar. Men där ser vi rätt tydligt då hur alltså många tror ju att OMX är en sämre investering över tid. Men det är ju på grund av att vi tittar på indexnivå. Om man återinvesterar så får du ju samma effekt som du återköper, men du får det direkt i index i USA. Så att man får inte stirra sig blint på vad index är. Men det var det, vi såg ju flödena i morse, va? Från Fondbolagsförening, där det var utflöden från Sverigefonder. Ja, ganska stora. Samma trend igen. Vi hade 6,9 miljarder enligt Fondbolagets förening. Och i år så nettar vi idag, räknar jag fram 3,4 ut ur Sverige. Så att normalt sett så brukar man trenda in. Vi får ju in pengar i systemet. Och det här går in i globalfonder som är egentligen en täckmantel för USA-fonder.
det som är positivt att för kronan är att Nordamerikafonder går ner och de är ju direkt riktade till USA. Ja. Det är USA-fonder. Just det. Men det var vad du sa innan, att globalfonder, hur mycket USA är exponering är det? 70-80% brukar man prata. De är ju dominanta på alla sätt. Ja. En avslutande fråga till dig, Carl. Är det någonting ni ser hos er, att det är så här stora flöden som går ut ur fonderna? Är det någonting som märks? Jag har haft en förvaltare som har sagt att det är mer en pyspunka som sker generellt. Ja, men det stämmer nog lite mer med min bild också, att det inte är någon våldsamma rörelser. Vi har sett däremot att det utländska ägandet har tickat upp lite nu, i alla fall i de stora bolagen. Det har ju varit liksom flattish eller lite pyspunka under lång tid. Så att, men det är kanske alignar ganska mycket då med att man väljer att köpa globalfonder och att man helt enkelt inte investerar i Sverigefonder. Bra. Kan du be mig recensera det här programmet nu? Vad tycker du om programmet? Jag tyckte det var ett otroligt program, så lärorikt. Vilka kompetenta gäster och vad trevligt det var. Överraskande. Men det var det verkligen. Kul att vi liksom visste det. Ja. Tusen tack för att ni kom hit och ha en underbar helg. Och det säger vi också till er som har tittat. Börslunch är tillbaka på måndag 11.45. Håll ut. Håll ut. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.